Då går vi över till nästa fråga. Ja, jag heter Bo Widerström och jag har en fråga. Jag tycker att det minsta vi kan begära av våra politiker och ledande tjänstemän, det är att man är ärliga i att beskriva den enorma utbyggnaden som ska ske i centrum. Det är ju faktiskt så att man då vill bygga ut med 1000 nya lägenheter och fördubbla antalet handelsytor. Och det här motsvarar alltså 3 stycken motsvarande bostadsområden som Gåshaga på en yta som är ungefär lika stor som Gåshaga. Och det här beskriver alltså till exempel Anna Hallenius och de politikerna som vill genomdriva det här som en småskalig utbyggnad. Ja. Man vet inte om man ska skratta eller gråta. Det skulle vara väldigt intressant att höra att Elgevik använder ordet småskalig utbyggnad med en sån enorm utbyggnad på den här ytan. Tack så mycket. Jag vad säger ni om det här, ni som vill bygga så mycket? Småskalighet, det känns inte som jag vill. Ja, det är möjligt att Moderatorn inte tycker att det här är småskaligt. Men vi har sagt att de fastigheter som ska byggas ska passa in i omgivande fastigheter. Och vi tycker att det här kommer att bli, vi hoppas att det kommer att bli ett väldigt bra förslag när vi har kommit till detaljplanen. Sen vill jag också säga det att när det gäller antalet bostäder och liknande, så vi har en översiktsplan som handlar om ungefär 4600 bostäder. Vi har i och med förändrat antalet bostäder i centrum Torsvik, så har vi redan plockat bort ytterligare 500 och är nere en bit över 4000. Av de här 4000, då är 1000 Dalenum. Och av resterande 3000, då byggs, kommer kanske en tredjedel att byggas i centrum och 2/3 runt om i, på Lidingö. Så att det är, tycker jag, ett småskaligt exempel. Och det finns inte de här stora höghusen som vi hela tiden ser bilder på i de här mötena. För det jag hör vad Lars har att säga. Jag vill säga det, hur Folkpartiet räknar faktiskt, för att vi står ju bakom en översiktsplan som innebär, jag tror det är 5300 lägenheter. Och visst, vi hade tänkt bygga kanske 2800 i centrum Torsvik, nu blir det mellan 900 och 1000 i ett helt sätt att räkna. Och det betyder ju att ska ni nå den att bygga de där 5,5 nästa, ja då kommer ju 4000 lägenheter att behöva trängas in någon annanstans på ön. Så det är knappast småskaligt. Ja, Hans. Mötena. Tackar för det och hör vad Lars har att säga. Jag vill säga det, hur Folkpartiet räknar faktiskt, för att ni står ju bakom en översiktsplan som innebär, jag tror det är 5300 lägenheter. Och visst, ni hade tänkt bygga kanske 2800 i centrum Torsvik, nu blir det mellan 900 och 1000 i ett helt sätt att räkna. Och det betyder ju att ska ni nå den att bygga de där 5,5 nästa, ja då kommer ju 4000 lägenheter att behöva trängas in någon annanstans på ön. Så det är knappast småskaligt. Ja, Hans. Ja, alltså det är faktiskt så att vi moderater, vi vill faktiskt utveckla Lidingö centrum. För vi tror att det är bra för Lidingös invånare. Vi tror att det är bra att det finns ett större handelsutbud på centrum. Och det är helt naturligt för oss att vi ska göra det. Sen hur stort det blir och hur detaljerna, det måste vi få göra detaljplanarbetet tillsammans med Lidingöborna, tillsammans med de som bor i området och tillsammans med våra övriga partier. Men ja, vi vill utveckla handelsytorna på centrum. Socialdemokraterna, Daniel.